Vi är tillbaka där Erik gjorde sin gigantiska 360. Yes. Och den här gången har vi med oss den här badboyen som ska filma allting. Mm-hmm. Inför filmen. Ja. Ja, det är lite nervöst nu. Nu är det på riktigt. Okej, du kan köra. Okej. Fy fan. Kom igen nu! Det gick inte. Jag fick för lite fart. Ja, det gick ju ish som planerat. Ja, Erik fick ju testa den. Ja. Grejen vi har väntat på att filma sen. Sen första januari. Nu trodde vi att vädret var med oss, men nu ösregnar igen. Så, ja. Så jag fick ingen fart. Jag hann inte göra liksom hela rotationen. Ja. Och stackars kameran här håller ju på och dör. Drunknar. Nu drar vi hem. Tja då!